Karlstad, SM 6 Orban, 4 portabel. Vi börjar med SM 0 Herge Xerxes Bertil, 5-9 i 37-02, kom. Okej, tack för det. Du får 5-8, 5-8 från Värmdö, kom på. Tackar så mycket för 5-8 från Värmdö, 73-44, och sen hade vi SM 6 Bertil Urban Viktor, 5-9 i 37-02, kom. Ja, 37-02, 37-02, kom. Ja, du var väldigt svag här, förstår du. Väldigt, väldigt svag. Oj. Det är en signal händer där. Ska vi försöka en gång till får vi se. Det var SM60 som frågan. Ja, vi kör lite mer uteffekt här. Sigurd Martin 6 Urban, 4 portabel. SM6 Urban, 4 portabel. Och 37-02, 37-02, kom. 02, var det SF-numret där du kom? Ja, Roger. Och kolet är Sigurd Martin 6 Urban 4 portabel, kom. Sigurd Johan 5 Erik. Ja, kan du ta signalen en gång till? Du får inte mer än 4-5 ungefär här i Ärgöra. Du, och namnet var Per Olof. Så ta signalen en gång till, du. Ja, QSL Per-Olof, Sigurd Martin 6 Urban 4 portabel. Sigurd Martin 6 Urban 4 portabel, kom. Ja, SM6 Urban portabel, SM6 Bertil Urban Viktor tillbaka. Nu fick jag signalen okej, va? Jajamän, Roger. Tack så mycket för det. 73-44 från SM6 Urban 4 portabel. Ja, då går vi först upp till Ludvika, SM4 DQE, hej Lars, 5-9, så det bara knastrar om det i 37-02, kom. Tack ska du ha, Rickard, 5-9 plus i Ludvika, jättefina signaler, tack och lycka till, vi hörs, hej då. Tackar, vi kör QRO nu, vi gick upp till 5 watt istället för 2,5, hej, ha det gott, SM6 Orban, 4 portabel. SM7 Helge Petter Kalle, hej Uno, vi tar den Uno först, 5-9 i 37-02, kom. Ja, det är QSL Ricka, tack för 5-9, du får 5-2 i solet, Hanaskog, var det QSL? Jajamän, tack för det, då går vi till nästa Uno, SM5 Adam Cesar Urban, 5-9 i 37-02, kom. Ja, Roger. Tack så mycket, Uno. 73-44 från SM6 Orban, 4 portabel. Sigurd Adam 5 Adam Cesar Rudolf kör över pile-upen brutalt i vanlig ordning. Hej Gunnar, 5-9 plus, kom. Ja, alla tider. Du får 5-9 tillbaka, men det är en QRP-station så det funkar fint. Tack för det, 73-44. Hej då. Ja, det är alltid pipeline mellan mig och Stavsjö. Hej. Ha det gott, vi hörs. Det var SM6 Orban, 4 portabel. Sigurd Johan 5 Erik, hej Janne, 5-9 i 37-02, kom. 5-9 i 37-02, du får 4-5-45 och lite QSB där. Ja, Roger, tack så mycket för det Janne, 73-44 från SM6 Orban, 4 portabel. Där hörde jag allt Falun emellan alla stationer. SM 4 Yngve Petter Helge. Hej för Jan 5-9 i 37-02, kom. Tack för det Rickard och hej själv. Du får 5-5 för mig idag. Men du kan spotta upp det. QSB bara på signalen, annars var det jättefint. Tack Rickard, 73-44. Jajamän, 73-44, tack så mycket. SM 6 Orban, 4 portabel. SM5 Ivar Z Sigurd, 5-9 i 37-02, kom. Ja, jättebra Rickard, tack för 5-9. Du är 5-9 plus här nere i Skinnskatteberg, namnet Bertil, är det QSL? Ja, det är Roger Bertil, du är jättestark här också. Det känns nästan fusk att sitta och ge alla 5-9, men alla är verkligen jättestarka här ute idag. Tack för det, 73-44 från SM6 Orban, 4 portabel. Ja, 73. QRZ, SM6 Orban, 4 portabel. CQ44, SM6 Orban, 4 portabel. Sigurd Martin 6, Niklas Olof Cesar.
SM6 Niklas Olle Cesar. Hej Petter, du får 5-9 i 37-02. Kom. Tack för det. Du är 5-7 för tillfället. Det är lite upp och ner, men det går jättebra. Tack för detta. Ha det så bra och ha det så skönt ute. Vi har återvänt SM6 Urban, 4 portabel, 6 NOC. Hej. Tackar för det Petter. 73-44 från SM6 Urban, 4 portabel. SM3, Johan, Viktor, Johan Stark som vanligt, 5-9 i 37-02, kom. Ja, tackar för 5-9, 37-02, du får 5-7 från Lars i Sönsvall, Rickard, kom. Jajamän, tack så mycket för det, 73-44 från SM6 Orban, 4 portabel. SM7, Filip, Ivar, Gustav. SM7, Filip, Ivar, Gustav, 5-9 i 37-02, kom. Ja, tack för 5-9. Roger, tack för det Hans-Olof. QRZ, SM6 Urban, 4 portabel. SM7 Bertil, Viktor, Oskar. 5-7 får du i 37-02, kom. Ja, hej du Rickard. Vad fick jag för rapport där? Jag fick inte det, okej. 5-7, 57, 5-7, kom. Ja, Roger där. Ja, du är 5-6 i Husqvarna. Och QSL där, 3-7-0-2, det är okej. Jajamän, roger, roger. Tack för det och lycka till. SM6 Urban, 4 portabel. CQ44, SM6 Urban, 4 portabel.